Ja. Den är så mjuk. Ja. Kolla om... Så. Ja. Åh, det var skönt. En liten extra. Mjuk. Ja. Men den är ju full. Va? Open. Oj, lila. Oj, vilken tur. Oj, nu får du se här, Robin. Vad gör den? Oj, du tog... Oj, du tog fel pistol. Oj. Nej. Rätt. Ja, du tog fel pistol. Va? Jag lurade dig! Du, din lille. Nu ska vi se. Vad är den? Åh, det är den snappen som jag fick av den Sauer. Inte min, bara som är den speciella. Ja. Nu ska vi se här. För jag har den som gift. Ja. Den där. Ja. Resten tar jag och säger. Åh. Va? Det var fullt. Yes. Den ska jag spara på. Den tar jag bort. Den tar jag bort. Och kolla här. Och allt funkar som det ska, va? Ja. Oh. Jag testar. Nej. Oh. Ser du att du har samma? Ja, samma granater. Ja. Oh. Ja, till dig. Då är det här stream 28 då. Hållens 3. Stream 28, ja. Ja. Your choice. Om vi skulle göra den apan igen. Nä. Den specialen. Ja. Och jag slänger den. Hoppsa. Jag slängde inte bort det. Den tar jag bort. Mm, lina. Och då. En double. Åh. Need to hold more stuff. I've got three words for you. Just det, om man gör så då. Vad tänkte du på? Jag bara... Nähä? Vad hör du? Nej, min bara såg det så.
andra utan man då har ju mycket lila. 226. Nu ska Flash? Står det? Flash? Ja. Ta skott. 28. 10. Så. Vi har massvis med orangea pistoler. Ja. Oh. Mycket Leidars pistoler. Och olika elementtyper. Ska jag testa. Inte det var. Men där är den. Kolla här nu. Den var snabb. Det här. Det här. Do the thing I like where you leave. 1000 direkt. Acho. Jaha. Ta den. Jag hade det en sån giftpistol till. Jaha. Du har den och el. Ja. Den skjuter specialskott av el. En sån. Take like one of my chips. Här är den. Där. Här. Jo, där är den. Loot. Ja, jag ska hämta. Pang. Herr jävlar. Ja, det är den igen. Ja. Sälj. Det är igen den? Ja. Igen? Ja. Men vad fan. Ge mig en sån för jag sålde mina sån. Åh, här är. Åh. Åh, det är med isskada. Ja. Elektrisk chans. Lägger till isattack på Dynastis. Attacken. Boom. Ja. Jag är sugen av en sån sug som en sniper med en sån pepprare. Med en sikte på. En sån alltså. Behöver jag. Så. Assault rifle damage. Ja. Har ju den egentligen, popskada. Oh. Vault Hunter isn't a title, it's a state of mind. Du kan ta den. Nu ska vi se här. Nu ska jag gå till lila. Kolla. Om du går och säljer. Nähä. They might look small, but they're not. What do you want? Nu ska vi se. Kolla. Den skulle man spara till. Är färdig? Ingenting har köpt. Fan. Ska vi? Ja. Finish this shit. Kampanjen? Ja. Hit. Där. Ja. Eller vänta, vilka uppdrag har vi framme? Har det hängt sig nu? Uppdrag. Jag kan inte trycka, jag kan inte bläddra. Titta, det går inte att bläddra. Okej. Jag har hängt sig. Jo, där, ja. Den är lite...
fattar inte varför det pekar så. Ja, får se. Jo. Skumt att den ska göra så bara. Jo. Det känns som att den pekar fel egentligen. Det är ju inte här. Nej. Hon ropar och ropar. Jag ropar. Hör du? Jag ropar. Missar jag det? Megafon bara. Bla bla bla. Som från filmen. Vad heter den? Simpsons. Nej, inte Simpsons. en annan film. Vänta. What the hell? Hur fan här? Ja. What the hell? Wife, is it... Varför visar det fel väg? Ja. What? Det är någonting som är tokiga. Ja. What? Där. What? Det går inte att säga. What the? Det finns inget tält på din ställe där. Nej. What? What the shit? Vad är det? Men... Vad är det närmaste vägen? Jag måste se vad kartan är. Devil Russo. Men ta färgen. Jag koncentrerar mig. Jag har en tyst minut här, Anders. Tystnadsplikt. Förvirrande det här är. Ja. Samlas. Nej, inte det. Måste man ta här då? Den här. Fuck. Va? Vad konstigt. Ja. Skojar det måste man hela vägen nu. Suga. Ja. Varför är det ingen teleportering på bossen? Ja. På det här bossen, varför är det inte det? Konstigt. Ja, det är jävla konstigt, ja. Det är väl denna vägen man får ta igenom och nästa, eller? Ja. Bara va? Ja. Jag hoppas det. Ja. För det är ju här som man fortsätter och så. Vidare på, ja. Plats och det. Ja. Efter Tyreen. Ja. Måste man vänta kartan laddar. Ja. Laddar så sejt. I see you! Do it for the job! Det kan vara här inne. The Great Vault, jo. Oh. Där inne. Jo. Ja, gå igenom de här gamla vägarna igen. Fuck. This sucks. Jaså nej. This sucks. Trist. That sucks balls. Stay down, scrub.
kvar. Han dog. Kvar. Ja. Ja, så ni. Bara att vi går igenom. Kvar. Kvar. Ja. Kvar. Fuck! No! Wow! Vi får kompis. No! Jag gillar inte backtracka. No! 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 Fucking shit. Och här är vi där platsen igen. Minibossen. Fuck shit. Boss, kack, sucking balls. Tjo. Visst ja. Fuck. Minibossjäveln. Fuck. Shit. Och lila. Let's see how those crystals resonate. Ja, vi kan ju göra det här då. Och sen kör vi bara. Vi är ändå så att gå förbi det här. Why not? Han är så lätt. Ja, men jag lyfter honom. Oh. Aj, på dig då. Kolla. Ja. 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 Nästa karta. Fan. Nej, jag inte så. Du buggar spelet. Ja. Då du dueller er eller dig då. När du fastnar så. Så. Här så. Nu är rätt väg. Fuck. No. Just det, ja, vi mötte en av dem. No! Fan. Kan inte tro det att gå igenom igen. Allt är skit. Varför? No! Varför? Ingen teleportering av bossen. Nej. Det har alltid varit teleportering av bossen. Jo. No! No! Kan fortfarande inte tro det. No! Fuck! Ja. Menokarta, ladda upp. Ja. Det är fel väg. Det är ju den där bossen. Jo. Ja, shit. Vad är den snabbaste vägen nu? Där gick vi förbi, men... Ja, då är det... Men... Look at this. Du... What the hell? Vad heter där? The Story's Rift? Ja, det är genom skeppet. Är det? Ja. Då är det väl det då? What the shit? Det är här. Jo. Det måste vara här. Jo. Hur ska man annars gå dit? Jo. För det finns ju inget teleportering här. Eller där menar jag. Konst. Inte här. Där borta. Skål. Skål. Fail. En stor fail. Av oss två. No. No. Så, till Lily. No. Du, en tanko. Lite. Tusan. No.
Jag går igenom mig. Ah, Ellie. Åh, oh, shit. Vänta lite. Nu... Jag ska gå upp till skepp. Vad heter det? Vad heter det? När man kör skeppet. Det går inte det. Nej, för att vi måste... Inte den. Jag kommer. Nu sig. Sig shit. Jo. Not over yet. Okej, nej. Är det något underifrån eller? Här? Det är låst. Det är låst. Ja. I spent my entire life hunting vaults. I think that now the way to save the galaxy is to close one that never should have been opened. Ja. Necrofeo. For all this time. No sense waiting around. Get down there, Vault Hunter. Find Typhon de Leon. Där. Vi här va? Oh. Drop pods all set. You be careful down there. Nu. Oh. Nu. Oh my god. Tydligen. Eller var vi där senast eller inte? Jo. Men varför säger de att vi ska till Tyrone det? Ja. Det känns som vi inte gjorde. Det. Så gjorde vi det. Utan vet om det. Jag minns inte det. Kanske du gör. Inte vet jag. Säger du nej? Vet du inte det? Eller? Ja, för att... Har du svagt minne? Ja. Oj då. Ska vi checka in ditt minne? Nej. Där är det. Jo. Här var jag. Åh, herregud vad vi håller på för det. Helvete. Ska du duscha idag då? Nej, det är inte idag. Men sa ju det förut. Nej. Vad ska du göra senare? Jag ska fixa, lägga in maten i frysen. Aha. Som jag har gjort idag. Är de kylskåpet? Och på bordet. Ja. I matlådor. Ja. Och svalnar. Spanar? Nej, svalnar. Ja. Tror du mer spanar dem? Nej. Det är fortfarande varmt i maten. Har du druckit en kaffe? Ja. Jo. Ät mer pannkakor med. Ska jag göra senare ikväll idag? Ät 10 till. Ska jag också. Sen 20. Nu ska jag... Alltid tar man fel. Såg du? Kolla här nu. Nu ska jag... Kolla här nu. Bison Rockets. Pick the wrong fight. Time for a scrap. Vilken väg? Ska du
Ja, titta. Du. Aldrig dö med jag. Är du där? Jag vet inte. Men sluta! Haha! Jag har glitchat. Jaså? Fan, vilken väg ska man ta? Jo. Ja. Hjälp mig bara Anders, jag blir tok snart. Jo. Oh, wow. Här gick man ner. Dö. Va? Jävla. Han blev tråkig. Ja. La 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 la. Jag går till markering. Ja. Vad är markering? Ser du den? Ja. Vart då? Det är det här området. Jag vet vilket ställe det är. Men det pekar bara till teleporteringen. Titta. Ja. Ja. Titta. Men jag vet vilket ställe det är. Den måste det vara, va? Ja. Vänta, teleportera Anders. Just ja. Vad dumma vi är. Mm. Nej. Där. Ah, vi dog. Ja. Ah. Va? Är det ett uppdrag igen där? Va? Va? Let's do a thing. I can't wait for this. 37. Nej, förresten i kampanjen. Oh. Och så kan man ju fortsätta med att klara så själva kampanjen sig. Komma tillbaka och göra de här uppdragen. Oh. Färdigt tror jag. Och så har vi fortfarande den jävla fordonet kvar. Jo. Vi har inte löst det. Nej. Hur man gör på det liksom? Ja. Den du håller på eller så? Ja. Kan man kolla på YouTube? Eller Google? Ja. Hitta bilder och sånt där? Ja. Visa? Ja. Åh, det här va? Ja. Åh, oh, shit. Fyre. Åsta. Det är så förvirrande va? Ja. Åh. Oh. Jag tänkte inte på att man skulle göra det först. Men jag gillar att jag har en effekt med missiler. Ja. Om man glider. Ja. Och målsökarna. Målsökarna är kulor. Nej, missiler. Nej, missilerballs. Och jag ska egentligen hitta sånt på mitt missilerballs menar jag. Nästa. Men jag helvete, hur sabla ska jag klara bossen själv? Jag tror du tog den. Nej. Nej. Den är hopplös och det är så nära jag klarar den. What the hell? Nu ska vi se här. Nej, men kom igen, karta. Det kommer. Säg karta. Kartbolls. Från Dora. Kartbolls. Dora utforskaren. Kartbolls. Mm. Just det. Genom här är det. Ja. Ah. Så ja. Det. Fuck. Här var hela tiden. Oh. Här. Den. Där. Ja. Så ja.
Varför? Det var där vi försökte teleportera, men det gick inte. Nej. Jo, vi var här ju förra gången. Jo, nu minns jag. Kanske blir en teleport... Eller ja. Eller det blir nog ingen teleportering innan. För då får man gå till den första kartan, du vet. Och sen teleportera närmare. Och så gå in där och sen portalen. Eller själva det här bubblan. Vi gick in på nu, kan man säga. Den. Nu måste vi kolla så. Runt här. Let's go! Historis! Yes. Ja. Herregud, det är jag rasar. Yes. Jävlar, vilket hopp. Yes. This is it. Ja. The finale. Finale. Oh, det är en safe plats. Och teleportering? Ja. Det var det? Ja. Åh, oh, fan. Ja, oh, två vägare. Oj. Ursäkta. Jag tar och kollar här. Nej, men sluta. Jag går in och kollar här. Först. Ska vi spionera? Ja. Oh. Oj, oj, oj. Spionera där. Åh, oh. Oh, jag hittade en liten... Ah! What is the destroyer? It is a mouth with endless appetite. It is hate that never cools. Nice. It is the long shadow cast by our universe against the moldering sun. Shadow balls. It will never truly be contained. Merely made to wait until its chains slip. Or are slipped for it. Ja! Ja! Nu händer det. Finally. Don't expect mercy, superfan. I'm not that kind of god. Uh-oh. Oh! Oh, mums, delicious. Uh-oh. En bläckfisk. Oh. Oj. Oh. Oj. That's disgusting. Ja, oh. Turen. Tyreen, du destroyer. That's it, killer. Show where the gods can bleed. Nu blev det. Han tog. Direkt. Här då. Boom. Lite skadad blev det. Au. Nej, jag missade. Wow. Boom. Nu blir den av. Här. Här då. Boom. Immunitet. Jaha. That's your target. Ögat bakifrån. Jaha. Någonting. Va? Vad ska jag skjuta någonstans? Ja. Va? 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 Immun? På benet? Ja. Nej, immun. Framifrån? Ja. Va? Vad händer? Inte där. Mm. Va? Åh! Oh! Där! Nu så. Ja. Wow! Wow! Fåglar! Ja. Insektsbaggar! Wow! Solen bränner oss! Ja. Oh. Jävla solbrinna! Nu kommer han igen! Oj! Jag kan inte skada! Oh. Oh. En sån jävel. Nej. You got her, Vault Hunter. Now climb. Klättra. Au. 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 There. That's your opening. Au, fullt rätt. Va? Ja, jag var ovanför. Åh, oh, tack för luften. Ja. Hopp.
Åh, han dör snart. Men hon dör snart? Ja. Han kan vara... Boom! Och nu? Nu kommer han. Nej. Lasse! Åh. Assassin's Creed. Ducka, hoppa. Ducka, hoppa. Som hopprep. Oh. Så ja. Woo! Fire! Så här. Åh! Där. Climb on her back. Klättra. Klättra Anders. Jävla. Det. Haha. Haha. Ah! Ah! Bra. There. That's your opening. Give her help. Jo! Ingen flingande. Ringande? Nej, flingande. Yes! Det är du Anders. Det är nästan. Du flammar. Dina eldvingar. Nu fick hon den tillbaka. Du är eldvingar av den. Ja. Fan, nice. Men konstigt att... Orange! Ja. Tänk upp. Åh, du fick en orange. Åh! Oh. Du gjorde det, kille. Hon är borta. Ja. Åh! Oh. Där! Åh! Oh. Den jag talar om... säger. Åh! Oh. Det är en hallelujah-sak. Nu prövar det innan vi går in. Ja. Oh. Vad är det här nu då? Wow, kolla critical hit-skada. Oh. 384%. Oh. Wow. Den kan du ta. Oh. Den badde. Va? Den var inte snabb. Nej. Hej nä. Oh. Yes. Just. Oh. Skjut Dix. Slå Dix. Ah. Ah. Vi dog igen. Ah. Jag älskar det så. No. Ah. Det låter så. Ja. No. Och sista. Vad står på den? Öppna upp nya. Charts av någonting. Verklighet. Allting annat är extra supergalet. Njut av jävla galenskapen. Åh! Oh. Tack! Mayhem mode. Oh. Vad är det? Ja. Kista! Kist! Mm. Här, du morrar som en hund. Ja. Åh! Oh. Hej för något? Är det här för något till dig, eller? Nej. Men jag ska kolla en sak här. En. Kom igen nu. Den. Inte en. Då måste vi gå tillbaka. Ja, vi står så på uppdraget. Oh. Lämna volten. Oh. Lämna pengbanken. Ja. Då blir det... Ah, slida. Ja. På under den volten. Kaffe? Ja. Åh. Förresten är det slut. Nästan slut på kaffe. Vault Hunter, you did it! Tyrene's dead! For real this time. She's not gonna come back, is she? Tror du, ja. Well, she died and turned to ash, so... Not spoilers. I'm gonna give it a hard maybe. Ja. Got your powers back. Feels good, right? Ja. I've spent so long without them, I've almost gotten used to it. Titta här. Don't lie. It does feel good. Tre siren. Ja. Oh. Nu ska jag testa. Oh, så. Hon är verkligen söt. Du är med gullig alltså. Not entirely. Varför ser du sådär? It is still opening.
Elpis is tearing Pandora apart. How do we stop it? Säg inte att hon kommer tillbaka. We can't. Varför får jag en konstig känsla? Varför tror jag att Tyree kommer tillbaka? Eller inte? Eller om hon ska offra sig? Towards the fire. Sanctuary is yours, Ava. Be ready. Sanctuary för ditt, Ava. Var är du? Eller ska hon offra sig? What does Lilith think she's doing? Offra sig? Closing the Great Vault. Stänger the Great Vault. She's saving Pandora. Hon räddar Pandora. That could kill her. Vi kan döda henne. She knows. Hon vet. Ja, hon kommer offra sig. She's the Firehawk. Hon är Firehawk. Jävlar. Ja. Kalsonggubben. Ja. Ta på lite byxor på det. Ja. Alla har gjort det här. Ja. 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 T-märket. Här är robotarna. The Tyrant. She's gone. Not entirely. Inte helt hållet. She's lighting the way. Hon sätter ljuset iväg. Som där. Ja, det var den bossfighten. Det var lätt liksom. För det var 50. Ja. Men om vi inte hade lämnat oss, då hade det varit svårare. Jo. Men vi klarade det bara, whoop. Jo. Kan du röra dig? Jag har slut text. Du kan röra dig. Ja. What the hell? Kan du se min gubbe? Är jag där med dem? Det är jag. Vi säger det. Du kan ta vapen, va? Ja. Ja, den låta. It's a copyright. Jag kommer att dumpa det här. Det är copyrightad musik. Jag får en copyright. Ja. Yes. Oh shit. Ah, vet du råkar trycka nu. Så. Fireballs. Kolla här nu. Rick. Jag hör ingenting att skjuta. Jag vet. Men kolla på laddningen. Rick. Rick. Hur länge ska du med musik? Yes. It's my fireballs. Yes. We are doing this shit. Bad boy, bad boy. What you gonna do? Backa Anders. Sluta hacka sig. Hacka sig nu, ringde Anders. Jag ska byta bara. Jag vill ha den med. Har du snart blivit färdig? Vill du hacka lite? Ja, jag ska lite efter den grejen först. Jag bara tog den vägen. Jag hade den. Där är den. Du bajsar. Nästa. Nu ska jag skjuta. Fire missile.
det här undrar jag på. Det här, kolla på skölden. Den här skjuter bara i fisken. Men den förlorar skölden. Hur länge ska musiken gå? Så länge du sjunger. Vad ska du göra nu då? My god. Bolsar för mycket. Jag hänger inte med vad du gör. Och här nu också. Titta här, look at this. Nu kommer det. Special tack. Special tack text nu. Det är mera. Annan musik. Ah, knäpp inte. Vi hörs med en hörde. Haha, du som är. Ah, det svider. Det svider. Nej, inte så. Nej, jag bajar. Jag bajar, pöjk. Äcka, pöjk. Skålsa. Ljudet då. Vänta en stund då. Jag gillar en pistol. Det var en dag. Det var de sitt skit. Kan du göra så på riktigt? Ladda dem och göra sådär. Stå inte bankfallet. Det är dollar där inne. Det är sundare. Hur lugn är av musiken? Du menar din musik? Nej, din. Nej, det vet jag inte. Det beror på hur mycket musik du har satt inne. Och sluttext Anders. Ja. Beror på. Kanske jag satt in en timmes musik här. Dina...
Jag tar fram den här då. Vad? Där kommer den. Vad? Don't shoot me! Skjut inte mig. Och mina töser. Jäklar, det där. No! Jag trodde att... Miss! Jaha! Så du miss? Ja! Miss! Yes! Yes! Boom! No! Mina töser! No! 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 Dum dum! No! No! Den här är en undran på. Det är med blixt. Pass! Ja. Jag står still där. Ja. Det var också ett... Då dör man. Visste du inte att jag kan gå igenom det? Kan jag göra med dig med? Ja. Gå igenom dina testiklar. Missiler. Skiter du missiler igen? Nej, nu ska det bli för mycket. Nå. No. Nå. No. Nå. No. Nå. No. Nå. No. Miss. Jävla miss också. Miss. Bum bum bum. Dus. Nej, nu. Nå. Nå. Not my ass. Nå. No. Såg du? Åh, oh, gick igenom dig. Nå, no, inte min ass. Nå. No. Nå. No. No! No! Men om du kollar mina kläder. Oh. Kolla på min klädsel väldigt noggrant. Oh. Att kolla bakom ryggen. Att bakom ryggen ska det vara. Okay. För att kolla lite nu. Ja. Oh. Titta noggrant nu. Att det ändrar sig. Ja. Oh. Ser du att det scrollar sig? Ja. Oh. Detaljen. Det kommer visa en katt på det. Ah. Om du tittar noga. Håll still bara. Håll stilla så hela tiden. Då ser du så. Det är att det är en katt. Ja. Det är en sån klädd som scrollar. Ja. Vad kollar de på? De kollar alltid i det hållet. Hur länge? Jag kollar på det, Anders. Nej. Jo, titta. De måste igenom dig. Vad jävlar! Woo! Du missar. Jag skjuter inte det ens. Nej. Vad har vi här? Där dog man. Dog det? Ja. Ja, du är nästan. Du dog. Nej, jävlar. Du dog. Du dog. Åh, på dem istället. Ja, du dog. Du dog. Nej. Men hur lång är texten? Det är lång text. Ja. Det är som en film. Ja. Åh, vad är det? Är du hungrig nu också? Nej, jag sa mycket prick. Nej, nu ska jag ha mycket prick. Igenom det? Ja. Inuti? Svarta hålet? Nej, fuck! Jag vill inte skippa om det skippa igenom virussekvenser. För det kan hända om du gör det inte. Så låt det gå igenom va? No. Don't skip no shit. No. Du.
2K publicering. Vad sa? Nej. Det går inte ens göra så. Går det inte? Nej. Det är snabbt bort till shit. Jag skjuter så långsamt. Varför skjuter den så långsamt? Ja, du skjuter långsamt. Ja. Ärligt talat. Skjuter du inte bättre? Nej, ja, men håll in. Nu har han två lägen. Musiken. Då kommer en sån här musik. Sätter det. Titta på rumpan. 2K Human. Humansen. Kom guys. No moves. Ouch. Gott med goblis. På en måndag också. Äter godis måndag. Streaming här också. Gillar du choklad? Jag äter inte. Det är godis här. Det är för mat. Nu har det goda texter. Alla namnen. Får se vad som händer efter det. Kanske låser den sista grejen upp sig. Också. Min sista boss. Fälle. Men vi kommer låsa upp. Det här svårighetsgraden True Out Taunt Mode. Då blir fiende och bossar och minibossar ännu tuffare. Men bättre vapensläpp på det. Och där kör det. Men vi kan fortsätta efter det här egentligen. Och ta normalt, fortsätta med. Gör färdiga om återstående uppdrag och det. Extra uppdrag och så. Mera liksom. För att om man tar True Out Taunt Mode. Då gör man i början igen på spel. Och kampanjer och det. Men level 50 är det. Då kan man möta den första bossen du vet. Första stället du vet. Den som var level 1 du vet. Då kommer den bli level 50. Vad nu heter igen. Den stora jäkeln. Med lilla armen du vet. Den. Typ. Den ska vi möta igen. Det senare tid. Två 2K Asien tid. Eller ja, jo Asien.
Låt som man säger A, äs, fast Asien egentligen. Men bara ett S. Texten snart slut. Ja. Felix. Sengu. Japanska kinesiska namn. Shengji Shao. Lu. Si. Ja. Vad roligt att jag får sluta ens mycket på det. Du kan ju se det. Speciella tackningar. Special thanks. Gearbox. Det är som du älskar. Ja, oh, Gearbox. Vänta. Back up to sanctuary. Oh. If there's anything she left us. I assume you mean anything valuable to pilfer, but yes, let us investigate. Ja, gå tillbaka till sanctuary. Ja. Och så går till Lilys rum. Ja. Rum alltså. Ja. Ja, vi är inte färdiga. Nej. Ja. Kanske vi inga fick lådor när man... Vi fick ju... Vapen. Där. Ja, där. Glömde du bort det? Glömde du bort det, bra? Vill du ha en duell? Nej. Så du blir pigg? Let's spa. Så du blir pigg av det? Kör. Är det? Sluta. Är det? Stop it. Stop this shit. Undrar du? Vad är en anka? Vad är en anka av en anka? Ja. Nu ska vi se här. Godis. Ja. Börjar jag äta så börjar jag äta mer. Ja. Ja. Nom. Nom nom. Nom delicious. Jul. Ha. We are in Lilith's quarters, Vault Hunter. Please bring me the vault key you retrieved from Tyreen. Vi ska ge vaultnyckeln. Så vi fick från Tyreen. Vi är inte Tannis igen. You followed my instructions exactly and saved Pandora. Oh my, Ava wants to talk to you. Jag vet. Det får du. Nej. Oj. Heard you're a COV killer. Oh. Hey there. Sa nej, det här sa. Duell. Nej. I guess I was hoping Lilith would be here waiting for us. Jag tror att... Maya, she used to tell me stories about Lilith. When the two of them were fighting side by side. Ja. I miss them. Så ja. Just det. Nyckelna. Där! Lilith had her own secrets back here. This chest is of Iridian design. No idea where she might have gotten it. Där är Lilith's room. No external mechanism on it, but perhaps I can phase shift it open. Ah, so I can. Oh! Lilith must have intended for me to find this, but that would mean... Nonetheless, there's another matter for us to discuss, Vault Hunter. Just under himlen. Using my enormous intellect, I have sussed out the purpose of the artifact you discovered inside the vault. It is an advanced guardian mind core. I've created a neural adapter that will link it up with the ship's fast travel system. Please do so now. Whoa.
placerar Iridian också. The Guardians used that mind core to improve their own combat AI by training in simulations of alternate, more chaotic universes. At least I believe they were simulations. It's unclear, but don't be too concerned. Any paradoxes or reality leaks should either resolve themselves, okay, or we will all be obliterated before we can feel too much pain. Granat? Ja. Jag fick orange sköld. Sounds fun, doesn't it? I call it mayhem mode. I've integrated it into our onboard fast travel map, so you can use it whenever you feel the call. Måste lyssna på boken. Attention, crew of Sanctuary. That motherfucking vault hunter just saved y'all ass. So show some respect. Enough heroes in this galaxy. What still hide from Maurice? Glittering eyes. Mission complete. Secrets watching from afar. Bye, Felicia. Yeah. Fick pris, Anders. The sanctuary has many dark corners, yes. Secluded. Nu. Yep. Vänta med Anders! Vänta med Anders, du behöver inte, sucka. Nej, jag suckar inte. Jag hörde hur du suckar. Du har en tokens. Take the shit. Boom. Här satsar man på något av det, så får man boost på det. Vilken ska du ta? Om du... du har inte det, men jag har det. Oh. För ser att det är lite annat där? Oh. För mig? Oh. Där har jag melee, men där har du gunfire rate. Oh. När slängs du upp på det. Oh. För det beror på klassen och den. Oh. Om du märker lite skillnad bara. Där kan jag ta på den. Då laddar min special snabbare. Oh. Action skill koden. Sikte... Jag kan ladda sköld. Snabbare. Fordonsskala. Vad ska du ha då? Ska du ha med sköld, ladda snabbare eller jag ska ladda? Katin. Oh. Jag tar den. Den tar jag. Oh, jag kan ta här nu. Nu ska vi se här. Vänta nu, fas. Vilken ska du ta? Men vad är det för något? Oh, 15% ammo. Oh, prick. Här står det, prick ut. Du får 15% extra med skott när du plockar upp kistor den. Ah. Det återställer granater varje 10 kills. Ah. För varje gång du dör 10 fina så återställer du en granat. Ah. Och där då? Det är en skin, vapen. Vapen? The weird. Jag tar den. Va? Du måste ta längst uppe. Aha. Nej, det går inte. Det kostar 10 tokens. Oho. Man måste samla tokens. Oh. Se. Det kostar. Oh. Det är dyra. Kolla, du kan gå längre ner. Oh. Det visste jag inte. En olja. Action skills. Häftigt. Nu måste man samla jäkla mycket. Mycket balls. Och ett jättetack. Tack. Vad hittar man det då? Jag kan gissa på om man dör av fiender och bossar, då samlar man tokens. Jag gissar på dem. Jag bara säger så. För jag gissar om den på är på full, då kan jag ha den för tid. Det kostar det. Du har ranket där. Och där står hur mycket tokens. Där, den texten. Jag har också den. Åtställer skott. Granat efter 10 kills. Jag har också den, som du har. Och
unlocked your weapon skin. Gå ner ett steg. Nästa sida. Hallå. Einstein. Jag är. Nu här. CC-combo. CC-combo balls. Är det? Ja. Hex. Kolla på dödskallen längst nere. Öka lycka för 10 sekunder efter varje kill. Du dör fina. Ja. Så om vi typ möter flera mi-bossar då, och om vi dödar en då, och så dödar andra fort med en gång, då kan det ännu stor chans att släppa orange. För det här är en bonus på det. Treasure Hunter. Ja. Ja. Nu ska vi se. Kolla gula prickar dykt upp. Titta karta. Här. Här. Det var något. As Maurice says back home. Åh, är det en arena? Ja. Kom ner eller ska vi sova? Vad är du? Malawan's licking his wounds after the drubbing we gave him. But I've picked up some scary intel. They're developing some sort of new weapon. New weapon? If it's deployed on Promethea, we're toast. Go to their research facility and knock some sense into them. Forskningsfabrik? Good luck! Stay alive! Ja. Kom igen, ska jag visa en grej. Bara jag märkte en sak, som inte du gjorde, Anders. Följ med mig. Du får vara med, Anders, och samarbeta. Så jag hör dig här också. Can't you hear shit? Här. Titta här, här kan man ändra. Då ökar man i mayhem. Kolla kartan. För man vet vad mayhem gör för någon? Om du tar mer högre i grad i mayhem, då blir jag fiende, får ännu mer ökad hälsa, mer sköld, men gör mer skada på oss. Men för det priset så får vi mer, större chans orangea. Väldigt ofta. Så det är en typ en betalning tillbaka och fram det. Om man gör en sån här. Där. Ja, här kan man kolla. Mayhem mode. Det står här liksom vad det gör. Wormblood Tannis is the righteous victor. Vänta lite. Det går inte. Det går att trycka dem. I mitten. Där kom det. Men! Ner! Men! Jag sa ner! Ja, men det är bra att öka det. Increase med igen. Ja. Då låt det vara det. Pilla inte det. Don't touch it! Det är en sorg även. Apa. Hey there. Hej på dig, Anders. Jag ska ta min revolver. Revolverbars. Nu ska vi se. Vad i fabriken? Där! Där! Wow! Nytt ställe. Ja.
Wow. Det är fire, det är firehawk. Ja. Nej, det är nallbjörnen. Ja. Oh. Wow. Vi ska gå till planet. Ja. Vi ska göra missil här inne. Ruttar missil, ja. Fy, skäms på dig. Nice, Anders. Ja. Jag ska glida ner från trappan har jag sagt. Och paja raket igen. Bum, bum, bum. Paja raket igen. Ja. No. Va? Det är en till gutta. Oh. Klapptrapp. Rolands rest. Baby dancer. Man tar den, eller? Jo. Great news, recruit. I've got one last class list ad for you. En jävla. This is the last one. Vänta, gå in den. Meet me on Pandora. Some dummy is gonna pay us a buttload of money just to go dancing. En dödskalle. Since my wheel isn't for rent, you'd better bring your dancing shoes. En dödskalle. En dödskalle. Va? Har jag en dödskalle? Nej, men på kartan. Ja, det är där som man ändrar det. Ah. Det är det som ändrar på mig hemgren där. Ah. Ja, det är därför. Så nu vet du det. Ja. Ja. Det är bara, vad är den dödskallen? Arena. Ja. Eller något. Arena. Varför står det inte arena då? Då skulle det inte vara roligt att avslöja det för fort. Jo. Jo. Jag pruttar. Gratulera. Gratulera på mig själv. Ja. Hoppsa. Arena. Arena. Vad tror du, Anders? Lorelei, I'm in position outside the Malawan facility. Wicked! Get in there and take down whatever Malawan's cooking up. I don't care how you do it, as long as it's messy. Be- Ser du den lila nu? Komplett. Ja. Vilken lila? Alldeles nyss missade han det. Åh! Oh. Dö. Det är nog en bana. Ja. Jo. Åh! Oh. Något dök upp där. Titta där. Åh. Oh. Mayhem-läge, titta. Ja. Oh. Där! Det är Mayhem mode level 3. Oh. Då står det att vad fienderna har mer bonusar nu. Oh. Nu, de rör sig snabbare, skjuter snabbare, har mer element resist, de tål mer. Oh. Och de tål mer normal bullet skada. Oh. Och så står det experience lila paket där, experience och det. Oh. Och står det hälsa 100, 105% sköld och armor. Så typ, fienden kommer att ha arm och skulder och det. Oh. Typ som de här bollens två. Oh. Du vet. De kommer bli tuffare. Oh. Och det kommer att bli mer badass och ultimate badass. Kanske kommer upp på det. Ja, jag ska kolla på. Undrar om ultimate badass kommer upp. Ja, jag ska kolla igen. Jo, titta. Vi levlar oss i rankning nu istället. Ja. Oh. Mm. Jag sa ju det. Oh. Att nu vi har med det. Nu ska jag testa pistol. Den ska jag ner. Jag ska kolla mig. Okej. Okay. Och därför jag är extra. För att jag hoppar ner så. Men jag då? Och du också. Vad snäll du är. Ja. Jag kan komma upp ändå och så. Det var ett stopp.
Jag ska hoppa upp dit. Nej. Men ja, det är en vanlig bana. Ja. Men vi får ha det till godande så att vi har gjort alla de här legendariska uppdragen. De är färdiga och Zeros uppdrag. Så ingenting av det finns längre. Bombs. Vloggarna kanske finns kvar. Oh. Det vet jag inte riktigt. Det är det enda som är nog kanske kvar. Men jag vet inte. Jag är osäker. Här sparplats. Make your way there and be ready for some heavy resistance. I'm heavy counting resistance. On you, Vault Hunter. Ja, tung beväpning menar hon. Så det är som det är som en arena och bana samtidigt. Ja. Elite Ratch. Bredvid det. En elite så. Ser du, de heter Elite Arena. Det här blir nog lite tufft. Den här gillar jag. Kolla, se. Lila med en gång. För vi är på Mayhem mot 3. Då får vi med såna här grejer. Lila och det. Alltså med en gång. Emellanåt. Jävla. Vilken skada den tar. Ah, damn it. Fuck. Jävla. Asså. Damn it. Elite badass, titta. Ja. Nu heter de Elite och det, badass. Oh shit. Ah, är det dina granater? Ja. Ah. Aj! Ja, fan! Tuffare va? Ja. Jävlar. Frippor. Blåa hakan också. En lite igen. Ja. En granater. Ja. Du. Ja, så du. Du ska bort. Oj jävlar vilket slag. Jag slog den. Nu får vi bättre vapen. Den var kraftig. Den tål inte eld de här. Häftigt va? Åh jävla mycket vana. Gubbar. Nu är du action. Ja. Nu hör jag dig. Ja. Nu är du vaken. Nu är Anders vaken än. Tittar vi får level. Ja. Rankning. Nedanför. Den är bättre. Den här lila rankningen är bra. Ja, för att det är för spenderat med tokens. Aj! Robot. Där såg du det här lite. Zombie. Inte zombies. Tokie. Och visste du inte att den här skjuter en skott i taget? Inte samtidigt. Men inte äta upp Reblas kompis. Där du den var så bra. Där kom se. En lila. Nej, orange fick jag. Au, rädda mig. Fan ska jag rädda dig om du inte står still. Tack för bomben. Jag kommer hur många som helst. Ja. Där de kan. Sprängde. Se, jag fick orange där. Ja, bra. Åh, shit. Här blir den granaten. Bum, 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 bum. Aj. Jag får inte dö nu. Åh, tack, girls. Tack för det. Aj, inte igen. Helvete. Ja.
För fina. Ah, fuck. Oh, där är den. Jag tänkte på den. Wow! Ja. Jävla robotdrönare. Var det en sån? Ja. Wow! Han dog. Han dog. Det är en mega death spear. Ja. Wow, kom igen. Jag tog den. Bra. Den är där annars. Skjut den. Annars flyger som en hund. Kom på. Åh, oh, kom igen. Robot. Han står still. Va? Flyg inte iväg, jävla drönare. Jo, flyg iväg. Oj, två stycken. Åh. Oh. Aha. Mm. Får se om man kan döda. Oh. Yes. Yes. En till. Fick en till. Nej, just det. Det är den orange som är där. Den tar jag fort. Ah, sablar. Ja, ah, så. Jag skulle ha den. Så. Ah, men sluta med jävla. Drönare. Drönjävel. Åh, oh, mitt liv. Jag tog den. Bra. Den är där, Anders. Jävla. Ah, jävla en till jävel. Ah. Jävla. De var svåra, de. Mm. Au! Det där var inte skit. Nej. Jäklar! Här kommer den. Nej. Helvete! Helvete! Vi kan tro att vi savade där uppe. Au! Helvete! Ah! Jag går någon annanstans. Du sticker ut av mig. Tack för dig. Ursäkta. Hatsjö. Yes. Aj. Woo. Den tar jag istället. Very nice. Och här. Jaha. Dör också. Yes. Jag klarar mig. Kom fort som. Jag klarar mig. Jag klarar mig. Jag ser din gubbe röra sig. Ja. Jag kör inte. Jag dog. Jaha. Åh, det är en sån. Ja. Ja. You are bold. Jag är inte med. Nej. Tänk jag själv. Ja. Ja, där vi kan. Jag kan inte. Ha! Åh, oh, full! Kan du döda dig kanske själv? Om du kan inte vara själv redan. Nej. Jag får chansglas. Ja, oh, han får skjuta mig. Jaha, om man är i närheten nu. Ja, så ja. Kom igen, träffa mig då, jävla feg. Han är så feg. Där kom du. Hur så? Hur flyttar han? Det är en sån skitgrej. Jo. Dör man så är det kört. Oh. You're out. Det är en bana och en arena. Oh. Herrejävlar, jag sa ju det. Oh. Jag sa ju det. De får mer, mer extra hälsa, sköld, två mer skott, mer element och det. Oh. Jo, det är fan här inne, ja. Åh, oh, fan. Time for some payback. Nu ska vi kolla här. Noll fortfarande. Det är så nära. Oh, vad är utbytt? Där är den. Vi ska kolla andra grejer. Jaha. Oh. Ja, mm. Vad tror du det? Oh. Tänkte du med bollarna för? Ja. Där är den, ja. Oh. Där är den nya. Oh. Så det är två där arenade. Oh. Men det fanns ett tredje arena. Oh. Den. Oh. Var va? Oh. Ja. Är det där? Oh. Där, precis.
Där nere va? Ja. Så jag tror att Mayhem mot tre aktiveras med en gång tror jag. Ja. Vi ska kolla kort och se om det är Mayhem mot tre igen. Ja. Jag tror det nu. För det blir ju det när vi var på den planeten. Ja. Men det är bra. Det är ett bra sätt att få mer orange vapen. Oh. Väldigt ofta egentligen. Oh. Men för det priset så har de mer liv och det och sköld. Allting. Men om vi köper det här då är det som vanligt. Nästa. De vanliga gubbarna. Hmm. Kan du gå till den bossen Gigaminder? Ja. Kan du göra det? Ja, bossen alltså. Ja. Och se om den är underlevlad eller om det är level 50 nu. Ja. För att om vi har det här läget på det. Ja, då får jag... Vilken väg? Nej, men självast. Jag tror du vet nu. Mm. Nu ska vi se igen. Så. Mamma, kom igen. Mamma. Nej, kom. Nu är jag seg då. Så. Jo, se. Ja. Med mot det. Ja. Jo. Jajamän. Men du vet nog var han är, va? Ja. Det är väldigt roligt här, då. Ja, nu ska vi se här. Wow! Det blir mer belönande också. Ja. Haha. Det där kan... Du ska inte döda mig! Jävlar! Fienden är LF50? Ja. Så då är nog bossar alla LF50? Ja. Jo. Ja. Nej, 49! Ah, nej, Anders! Nej! Jag går till den här bossen. Nej. De kan inte döda mig om man har en speciell roll. Där är du va? Ja. Då kommer jag, vänta på mig. Vänta på mig, så förbereder du oss. Jo. Wow. Ladda om. Wow, fin det där och det. Det blir 50 nu. Ja, 40. En på... Nu måste kolla vapen här nu. Åh. Oh. Var har du vapen? Nu ska vi se här. Jag har en bra bazooka. Och el. Här gäller har de bästa vapen. Ja. Oh. Jag ska ta fram skada. Den nu. Den är bra. Ska vi se. Bazookan får vänta. Amako. Så. Jag ska ha giftpistolen. Så. Nu ska jag... Ah, jag väntar på dig. Här får du. Där fick jag av, du vet, lite värde, så det. Ja. En sån bara, ploppa ut bara. Den. Kasta! Ja. Jag trodde att den skulle flyga! Den var bra den. Ladda! Och tillbaka. Bonk! Jag sa. Bonk! Den får jag ta sig. Jag väntar på dig. SMG stor. Mycket pistoler är man då? Jag har en snapper i den. Och den man. Jag är beredd. Nu får vi jäkla mycket. Den 52! Åh, oh, gör! Hejdå! Nej, jag kan inte lyfta honom. Redan? Ja. Hans skull måste nere. Ja. Fort som fuck. Wow. Isgranater, bitch. Hörde. Boom. Hans skull är snart nere. Nice. Ha! Hejdå. Åh. Och tre skott på rocken. Number time. Åh, kom igen nu. Sju. Jaha. Och han flög sidled. Skjut med jävla. Skjut med robot.
Jag vill nog spränga dig i luften. Testa handgranat på honom. Jag dör inte nu, Robin. Inte den handgranaten. Du skadar mig faktiskt. Ja. Shit. Ja. Vad tror ni? Så har vi snart honom. Ja. Jag tål han inte. Ja, jag får hjälp med den här. Vad jävlar! Slå hans rygg. Nej, den här igen då. Robin, titta nu. Han är snabb. Hej. Hej, jag missar. Woo! Ja! Yes! Wow! Harry, och snart är det på rankning. Och lila fick man. Jag ska byta ut min bassuppkare. Den ska jag byta ut. Vilken slack. Den ska jag testa bort. Nej, inte den. Den här. Kolla. Det är de som har... Weapon damage, turbo dent galoon. Är det samma? Ja. Och vad får man här då? Open. Allt blir level 50 nu. Allt blir level 50. Ja. Allt. Nu ska vi se. Det är sån vapen. Vad har vi här? Eld. En sån. Det här är coolt. Ja. Den har jag inte. Men sluta. Ska vi till... Jaha. Ja, arenan. Ja, just det. Ja. Jag kommer. Snart är vi på första. Där nere? Ja. Hur kommer han dit? Jag vet vilken väg. Wow! Nästan dog du. Vad är min dröm? Min båt? Är det här nere? Ja. Här nere? Ja. Ah. Där va? Jag kommer. Jo, det är. Ja. Aj! Nej. This one. Ja. System of slaughter. Ja. Wow. Herregud. Ja. Kan man göra första boss också? Ja. Vet Pandora det? Ja. Alla tidiga boss också? Ja. Disco boss också? Ja. Ja. Då blir det jäkla roligt. Det gör inget. Jag är jättelänge ikväll nu. Nej. Samma en stund till. Nu ska jag hitta en sejplats här. Nu ska vi se här. Här är en sejplats. Bra. Nu ska vi hitta. Vad är vapen för? Markering. Men var? Den visar. Om man kollar butiken. Då är grejerna allt level 50 också. Ja. Wow.
Ja. Den lila. Här. Systern slår du. Exotisk och fruktansvärda monster. Mm, vi har redan till där. Ja. Där. Ja. Toppas litet. Ja. Oj. Här blir det perfekt. Fina. Men... Ska vi prova? Jag ska kolla på kartan här om inte... Det är kanske mer av de här, eller om jag har låst upp alla arenaplatser. Jag vill prova mot första bossen på... Ja, tänker jag lite nu. För att gissa vad jag vet att det finns en liten speciell fiende man kan möta på månen. För att den ska vara... För jag vet det, jag har sett en liten YouTube-video på. Det går hit, jag vet. Snart får se om jag kan se, hitta den. Oh. Det ska vara... Det ska vara som en referens av en fiend från Destiny. Du vet den där... Din kompanjon, den robotögat som följde efter. Den ska vara med här på spelet. Som en referens. Jo. Det är oändlöst med potential. Jo. Vi kan göra det. Jo. Få jävlar med vapen. Jo. Värdes för det. Jo. Nu ska jag köra in. Ja. Jag vet vad den är. Den ska vara nära på en grävmaskin typ. Ah. Nice. Jag laddar den. Den ska vara på en liten soptipp grej där. Då ska den ploppa upp den. Och om man dödar den då. Den just speciellt fina. Då får man de här lila lotograms du vet. Som vi fick när vi gjorde kampanjen. Då ger man de lila lotograms till Chrissy Earl. Och då får man vara på honom. Bort med er. Ja just det, alltid är 50 du vet. Ja, jag kommer rank upp. Ja. Ja. Vi väntar på nästa rank. Ja, man ska ha tidigare för att spendera. Bort sa jag. Den är lite så här vapen, det här vapnet. Fulltrapp. Jag ska nog ändra när jag har chansen. Var så där lite grann. Nu ska vi se här. Sluta. Gangan. Ja. Det får man skjuta ut 50 vapen. Vadå 50 vapen? Level 50. Vadå, det är vi 50? Jaha, jag fattar. Ja. Jag fattar. Nu ska vi se här. Jag har perfekta vapen. Men de tar inte ordentligt skada. Ja då. Inte du. Här blir det bazooka. Uh-oh. Här du. Jävla... Dash kommando. Ja. Gift den snipen. Ja, vad fan. Dumma kobar. Fokus. Bombom. Jaha. För att grejen är så här att fiender och det. Ja. Vi är på läge 3 på den här. Ja. Så de har jävla kraftig sköld. Ja. Så man måste ha elgranat och sånt där. Ja. Annars är det hopplöst. Mitt i prick! Annars är det hopplöst. Såg du mitt i prick? Ja. Jag måste ha en stark elgranat. Ja. Och få. Eller vapen. Den var kraftig. Men min... där kom den. Du fick den. Nej, du fick en lila. Jaha. Där. Ja. Ah.
Det här vapnet är bäst. Den som använder. Det är lurigt. För du har fort liv i det. Ja, jag får den. Boom. Aj. Stämmer den. Hörru. Jävlar. Tack för dem. Så, jävlar. Ser du mina hand? Kolla. Ja. Kolla. Så den. Ja. Världens Violent NG! Ja. Titta ni! Ja! Rött och gult och blått! Ja! Oh shit! Här kommer en bazookaskott! Akta! Han kastar... Han kastar lasen! En till! Han kastar handgranaten! Lyft! Jag gillar den! Han dör fort! Mitt i brick! Jag kör ut kuppe. Lila. Ja. Akta! Nej, jag missade honom. Häftigt. De tar en skada direkt. Ja. Och det här på något. En lila. Visste du att... Jaha, de är gröna. Lila. Byta ut den. Jävligt. Titta att de skjuter såna vapen där. Ja. Ser du det? Ja. Jag är på väg då bara. In. Fort. Jag ska hitta det där du vet. Speciellt fienden. Kolla på hans skuld. Där försvann han. Men dock mitt hjärta. Han dog. Här ska den vara. Den ska dyka upp där. Ja. Om det gör det eller inte. Annars får man spara sig inte. Han följde upp. Jävlar vilken skada han tar. Jävlar en till. Jävlar sköld han har. Nej, blir det på sådär. Nej, jag missar hela tiden. Jag använder det här vapnet. Det är critical mycket. Vi går in. Jag kan så kan vi göra minbossen vi eller? Jack? Vi kan ju göra den jävla bollen också. Ögat. Här, trappa upp. Just ja. Shit. Nu skjuter jag. Boom. Au, au. Är det här då? Ja. Här. Och där. Jävlar. Är det... den. Jag får lätt det. Du vet. Du vet. Du väg. Hoppla. Och sen sista med skjut. Fel håll. Nej, men för stegen. Stegen sa jag. Vilken sväng. Nu kommer de igen. I'm ready for a fight. Du är lätt. Och snart är det på nästa rankning. Ja. Jag går förbi. Samtidigt. Assassin's Creed. Shit. Kom för dig. Nej. Inte fastna. Yeah.
Clear the LZ! Yeah. Oh, vilken pop. Nu kommer det två gubbar. Nej. Vi är snart framme. Nedersta våningen. Och inga vakter. Again. Dusch! Dusch? Ja. Kolla! Gift. Handgranat med gift. Bajerutvapen. Ja. Nej, jag missade. Jag får gå upp här. Så fiende har tre olika mätare av sig. Ja. Emellåt. Va? Ingen skada. Wow. Han är där. Långsamt. Ja. Den är bättre. Ja. Den är bättre. Nästa. För olika vapen gör bättre skada än det andra. Ja. Jag är redan framme. Ja, vänta, har du... Ja, det sparas ju. Man går förbi, va? Ja. Lila. Bra. Nu ska man se om den har mer mätare än tvåda. Nej, det är fortfarande. Ja. Söndagens skull. Hennes skull. Bra. Vad är snart där? Åh, fort. Maskinen, Anders. Hej, dumme dig. Nu ska du flyga. Nej. Bort. Sluta! Hej då! Haha! Men jäkla mycket skada den tar! Ja! Hej då! Nej! Boom! Nej, fan så! Jävla sköld! Och nu! Oh, yes! Yes! Nu får man en bättre... Gun! Pröva! Och Är det min favoritstacka? Ah! En sån! Kolla vad jag fick, orange! Ja. Just det, lådan med orange. Ja, öppna lådor det. Ja. Då får man mer chans för de här vapnen. Ja. Lila och orange, du vet. Ja. Jag gissar på lila. Inte för mig. Lina. Ja. Oh. Men vi kan... Ja. Här kan man ranka sig. Ja. Nu blir det bättre för mig. Ja. För mig med. Ja. Det gör ju att... Åh! Ja. Ah. Här kan man välja ändra läger. Ja. Normalmod. Då, det är det jag menar. Oh. Tar man True Vault Hunter så återupplever man kampanjen. Oh. Tuffare, finare, bättre loot. Oh. Men vi tar normal fortfarande. Oh. Men man kan ändra det liksom. Oh. Så. Men jag kan stanna här jättelänge om Robban vill det. Ja. Det gör det innan jag kommer senare på kvällen. Hemåt. Det gör inget. Nu blir jag gladare. Mm. Igen. Herregud. Vi har klarat upp. Nu har vi rankningar istället för levningar. Oh. Lila. Rank. Jag vet inte hur många rankningar det finns nu. Nej, det vet jag inte. Det vet jag inte. Men du vet att det är level 50 vi är på nu. Herre jäkla vilken tjack. Sån. Stannar den där? Ja. Ja, nu kommer de. Ja, vi kan om du vill eller? Ja. För att vi får ju ranken också. Ja. Jävla. Kan livet dyka upp eller? Så. En. Bam. Satan. Satan! Skjut dem, exploderade! Kom igen, Anders! Där kom den! Aj! Aj! Nej, nu går jag till tjejen. Kolla mycket skada här. Ja. Bra skadade. Ja. Bra vapen att hitta. Ja.
Snabb och bra. Is. Här kommer Rom. Lyft den då. Där. Bra! Oh, jävlar! Ding, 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 ding. Du har skott studsat? Ja. Va? Hejdå. Jag har missat. Du hoppar ju. Hejdå. Boom! Nej, men för helvete. Du ska inte följa med mig. Boom! Han flög! Ja, hon flög, ja. What the hell? Är det mina skott? Ja. Studsa. Åh, oh, där kom det. Oh. Oh. Ding, ding. Jag fick en lila. Och bara... Ja. Ja, men sluta göra så. Åh, vad kan den? Åh! Oh. De... Vad står det om denna? Det står om det här? Jaha, varsågod. Haha. Knacka. Nackgod inte. Mm. Knäck mina ben. Där kom det. Knäck mina fötter. Och så igen. Så. Det är ju roligt att köra det här. Igen. Återigen. High five för dig. Där har vi kommit. Nu kan man... Balsa. Nej, ranka sig. Balsa hårt. Ja. Herrejäkla. Balsa. Nu måste jag få rank 10. I så fall, du... Va? Oh, snart är vi på nästa. Inte så. Yes. Jag tar all den lila, tack. Nu blir det en tom. Ta fast. Tack. Den tar skada. Min är bättre. Ah, vad fan. Nu missar jag. Hallå. Haha. Ja, varför? Åh, inte skulden. Jaha. Tack för det. Ska jag? Du tar min elvapen igen. Bra. Bra. Ta den. Tog den här. Jag fick en två lila. Jag fick en blå. Det är fan en is och... Den här alltså. Jag är sån. Ja. Häftigt. Kastar du ut den till mig? Tack, Robba. Vill du ha isbollen eller? Nu ska jag byta ut den. Nu jäklar får de. Nu ska jag ju se här. Vad fick man där? En sån. Fan. Där. En sköld. Här. En gång till. Här blir det roligt. Balls. Ja. Jag pruttar. Det är bara... Härmar du? Nej.
mig glad, glad, glad. Idag såg jag att Ulf Hederstedt sålde, nej, slängde ett Wii. Gjorde han. Trassig. Ja. Trassig. Ja. Oj, tappade jag. Jävla. Akta bordet. Ja, det gör det är dyrare, det är flera tusen dollar. Det borde kosta. Nej. Here we go. Hacking. Ja. Hacking go. Hacking go. Hacking go. Reveal your secrets, Crystal. Fånga henne igen. Hacking go. Oh, hennes kult. Jag med? Ja. Jag är näst lila. Åh oh, jävlar! Åh oh, en lila. Nej, det var mitt. Det gör alltid så. Wow! Jävla mun flöv. Hej då. Åh! Oj! Hoppsan! Hon dog. Ja. För snabbt. Ja. Åh! Titta, det är en sån här speciell grej. Ja. Titta där. En neuter. Ja. Det är en sån vapen. Ja. Som man skaffar sig över. Oh. Det är en sån ramlaserna. Ja. Speciell. Ja. Åh. Oh. Åh. Oh. Häftigt. Va? Och den slösar inte skott. Nej, det glitchar sig. Ja. Titta. Ja, så. Vad hittar man här? En handgranat. Nu ska vi se här. Åh! Vill du ha den? Mm. Orange vapen? Ja. Oh. För den är lite speciell där. Ja. Oh. Den? Ja. Oh. För om du slidar, du vet, sådär. Oh. Då får du mer sikte. Ah. Bättre 5%. Oh. Du förtjänar. Jag har redan en isvapen där. Ja. Oh. Ja, det är med den där. Oh. Det är mitt röst. Jaha. En sniper. Men den där. Den här. Den här. Den här. Kolla. En sån. Den har jag redan. Fan. Varför lyser det två? Åh, det är för något. Två sikten. Ja. Ja, punkt. Men här. Lila handgranat. Åh, vill du se här? Bajsar du raketen? Wow! Nej, jag... Wow! Bajsar du raketen? Nästan. Tror du att jag får inget eller inte? Lila. En blå. Ja, vanlig ännu. Ja. Gör en gång till eller? Ja. Sen kan vi göra till de tre minibossar också. Oh. För det finns två eller tre platser av just sådana tre minibossar. Ja. Oh. Jo. Ja. Oh. Herrejäklar. Det är roligt nu för att nu får man bättre orange vapen. Oh. Så det blir väldigt roligt att se vad är mer faktor det. Ja. Oh. Och granater liksom också. Ja. Oh. Vi gör en gång till bara. Oh. Då kan vi göra den bossen. Oh. Bollen. Oh. Den där är en perfekt att ta missiler. Målsökelmissil. Eller pepparan. Nej. Jag tar missiler. Jag ska ändra. Till målsökare missiler. Naha. Hur effekten den tar. Med målsökande. Vi har rank 2 nu. Om du... Ja, jag kan inte titta ändå. För nu... Det laddar sig alltid varje gång. Där är hon! Wow! Fångar den? Bra! Kolla nu! Boom! Åh, oh, ding! Jag älskar det ljudet. Här flyger hon. Nej. Ingen effekt på henne. Hon ska flyga. Boom.
Jävlen! Min robot har skadat! Åh jävlar! Nej! Inte utanför! Hallå! Jävlar! Oj! Dum dum! I'm loving it! Jävlar! Vad har vi här? Oh, bonusskada på is och... När du slidar, du vet, sådär, då skjuter du ut snöbollar av isskada. Oh. Och du och det här återställer din hälsa också. Perfect. Och det är 17% tung skada på bazooka det. Oh. Ta den på dig. Pröva nu att slida. Okej. Jag ser snöbollar. Där kom den. Oh. Ja. Gör det igen. Okej. Okay. Häftigt. Jag ska kolla här. Den sa ni igen speciellt där. Ja, till dig. Åh, kolla på denna. Nu ska vi se här. Vad ska jag ändra på? Vad är det? Kolla, det är den. Den här ska jag testa på. Kolla här. Nej. Det var snabbt. Den var snabb. Den ska jag ha framme. Kan du läsa om skölden här? Ja, det är dålig sköld. Oh. Nu måste jag just mot drönaren. Drönaren är det bästa stället också. Två balls. Uh-oh. Jag springer. Oh. Det är så nära! Aj. Åh, så nära. Åh, livet! Livet lät i sig. Skott! Oh. Ser du då ett större liv? Oh. Kolla fort! Ja! Ja, hitåt! Ja, där är han. Jag är beredd med roboten. Visst, jag ska ändra först. Det är mordsöken, det är han. Se så gör det då. Oh. Jo, jag har det. Oh. Vänta, kanske ska ändra på giftvapnet. Oh. Du vet den som är jävla snabb. Oh. Ja, den har jag väl. Oh. Den har egentligen critical hate damage. Oh. Huvudskåra. Den. Oh. Men den är en skada på en. Oh. Så är det... Pröva. Denna, du vet. Oh. Nej, han tål explosion. Oho. Shit. Vad är de? Då ska det vara gift. Nej! Wow! Men det sparas nu då? Ja. Vi kommer dit igen. Ja. Shit. Jag skulle skjuta ut missiler. Jag skulle skjuta ut med balls. Inte balls, men skott. Herre jäklar, den står still och sen blir det så. Fy fan. Kom igen, och sen backar du. Jäklar. Shit, pomfrets här, va. Nu var det andra gången den gjorde error. Ja. Jäklar. Det här var det roligt. Hippie hurra. High five. Akta arm. Ja, jag också. Främmer det. Håret på det. Ja. Q-box. Q-box. Nu får man vänta också några minuter. Får du vänta? Ja. Klättra och dansa? Nej, jag kan ta mer vatten. Ska jag fixa vatten? Ja. Ah, du behöver inte gå upp i office. Får du ont i öva? Ja, lite grann. Verkar det? Nej. Musklerna? Ja. Jo. Det är verkligen musklerna. Mm.
Åh, gissa att jag har köpt på Lidl. Iste. Ah. Kanske vill du ha iste istället, eller? Jo. Här kan gå. Mm. Jag kan få muggen. Så blir det. Jag dricker från flaskan. Iste med en persika. De säljer sexpack nu av dem. Ah. Ja. De är goda de. Ja. Det var gött. Ja, just det. Nej. Katten Gustav, ja. Katten kvinna. Nu ska vi se den, va? Va? Varför kommer inte jag fram? Glöm tre kryss. Kryss igen. Du kommer inte med. Åh! Vad är det som är... Varför kommer jag inte fram? Vad står det? Kryss. Så ja. Så måste man göra. Man måste add split screen. Sen kryss. Oh. Oh. Mm. Var gott eller? Mm. Herre jäklar. Det blir ärofri. Ja. Oh. Mm. Ja, missilen är kvar. Vet du. Mm. Jäklar. Kommer vi dit eller blir vi tillbaka korta? Det får vi se. Nu är det färdigt. Ja. Nej. Jag får ta fram. Jäklar, den hängde sig där. Ja. Har du allt? Joss! Hennet! Vi öppnar den tar inte så mycket skada. Nej, men det är samma nivå som vi är. Det är väl 51 då. Mm. Wow. Ja. Ladda om. Varför tog jag inte en tombom? I don't know. Nej, den tål is också. Oh. Det är mitt. Jaha. Men el funkar. Ja. Eller den här. Den här funkar bra. Ja. Oh. Kolla, den är stor. Ah, wow. Dags att parta, sa han. Nu gör han det igen. Whatever. Nu gör hans första möte som slut. Ändra till och jag kan göra det. Dags för hacking time. Nu kommer han. Friend for you. Vad tog han? Vägen? Maffa. Vad är han? Nej. Va? Haha. Vad är han? Vad fan? Vad tog han vägen? Glitchar han eller? Där är han! Där! Där!
skjuta. Ja! Det här gör bra! Ja. Stolen. Kolla här nu. Men stå still nu. Stå still! Jag tog den. Bra. Vad fan? Han står aldrig still. Ah, full träff. Nu står han still. Ah, E-vapnet är bra. Som jag har nu. Ja, el är bäst här. Oh. Se, kolla. Oh. Jag... Oh. Jag startar. Ja. Oh. Oh. Nu får vi. Åh. Oh. Vad är min? Där. Den tar jag upp. En sån här. Vad jävlar. Titta här nu. Titta på det här då. Stark tsunami. Åh. Wow. Vårt stöttande skott. Kolla här på snabbheten. Du, titta på skotten när jag skjuter. Titta noga. Titta. Ja. Jävlar. Sista. Ja, just det. Den här tar jag hand om. Bort med dig. Den var tråkig. Jag vill ha den här. Den. Sköttare? Nästan. Jag vill ha... Inte den. Och inte den. Den här. Jag älskar det ju. Vad ska vi nu? Akta bänken. Gör jag också. Du slår att det är benen. Ja, i kanten. Kantbolls. Nu ska vi se här. Det är träs... Jaha, dit. Jävlar. Jävla balls. Mm-hmm. High five. Jävla balls! Nu jäklar. Då ska jag ta fram mina atombombs. Ja. Atombomb. Det här. Atombomb. Nu är jag glad igen. Jag är nöjd med. Men från Pitt och Anders alltså. Jag är nöjd. Pitt. Pitt. Bra Pitt. Nu ska vi se här. Vilken effekt de tar.
Han är snabb, för snabb i min stil. Laddar. Minibossen eller också? Ja. Och det är bara att gå. Hur tar hundarna då? Nu ska vi se här. Du vet att allting blir lär 50. Jävlar! Den tar skada. Det här vapen där? Ja. Som jag skjuter? Jävlar! Det är el och gift tror jag på det här vapnet. Ja. Vila på sånt. Nej, en sån. Ja. Jag trodde man var sån, men det var det inte. Jag fick en tjacka. Oj, snart för att ramla. Nej, jag tog bort den. Kommer du? Förstärkning. Ja. Om du tar fast honom. Och jäklar blir det explosion. Kom fram, kom fram. Nu, ta fast den då. Nu. Mina skott som jag sådär. Ja. Bort, sa jag. Ja. Oh. Oh. Lila. Kolla. Oh. Oh. Jag fick orange. Haha, frisbee. Jag tog honom. Ja. Vilken lila. Ja. Den får du från mig. Vad tar jag? Ja, faktiskt. Mycket lila. Mycket lila fine balls. Ja. Jäklar, nu ska vi gå till, vad heter det? Storbossen. Cirkusbossen. Ah! Boss. Haha, träff. Ja. Men för helvete! Men för helvete, jävla by. Miss. Nu kan inte han komma med. Jo, som fan! Au!
Helvete! Oh. Är scouter ting? Ja. Men det låter som konstigt. Ja. Damn. Åh, oh, snart nästa. Åh, oh, det är en oh, sån badass. Ja. Jag kommer. Åh. Oh. Det... Oh. Jag kommer, Robban. Men. Wow! Den är bakom dig. Oj, oj, oj. Och en till! Och en till! Men för till! Nej! Helvete! Men han är på något sätt inte så mycket. Oh. Vad kommer? Tunga. Bra. Jäkla mycket grejer får vi. Ja. Och en sån jävel! Inte en sån! Ja. Wow. Ja. Och en sån. Jag springer förbi. Åh, följde du. Den tar lite. Nej! Nej, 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 inte dö, inte dö, inte dö. Ah, shit! Oh. Klarar du dig? Jag går hit. Oh. Sparplats. Oh, bra. Miss! Och inte du! Men kom igen nu! Nej! Nu kommer jag till dig, Roman. Ja, till den där lila jäveln. Ja. Akta! Immun! Fy fan! Va? Uh-oh. Jag tål han inte för. Kommer det nya? Nej. Han är efter oss. Efter mig! Ha! Jag älskar min pappare. Förbannadet! Snart nästa sojplats. Snart kommer han. Han är ju snart efter mig. Igen. Oj. Jävla. Oj. Ja. Va? Han tog. Oj. Han har fastnat. Var är han? Där! Han dog. Nej. Bakom dig var han.
Den ska jag framme. Va? Nej. Är du rädd? Ja. Hoppa på. Där då. Och så är denna. Ja. Redo. Ja. Jag kan inte lyfta honom. Fan tog han inte för... Han! Han är den jävla Nej! Awe! Små babioner! Ja. Och den tog... Nej! Va? Nej! Nej. Robba? Nej. Tuff, va? Jo. Nej. Jag tänkte på min... Robot. Men köp för de här tro... Jävla små. Jag kommer. Små balls. Jo. Små balla. Jag kommer. Försvinner fort! Nej, inte! Nej. Åh, herregud. Nej, men fan! Wow. Nej, ja. Nej! Jävlar. Det är jävligt en fight. Ja. Han är snart död. Ah, snart dör jag.
Ah! Jag kommer. Ah! Nej! Och kom fort som fan, Robban. Kom fort. Jag får inte dö. Nu kom igen, robot. Kom igen nu. Bort! Tänka? Bort, sa jag. Den tog skadan direkt. Tack för dem. Men den här granaten gör bättre. Bro, vad jävlar! Inte den! Han tog mig! Jävla! Kom igen, hans jävla liv! Jag måste... Där kom du. Är det... Vad säger? Är det... Nej. Vad är min bazooka där? Jäklar. Just det, kistan. Jäklar. Men vi kan fortsätta nästa gång. Ja, på torsdag. Jag kan inte säga, sorry. Ja. Och sen, vi rankar oss också. Ska vi. Nu ska vi kolla hur mycket rankningar vi har. Ja. Fortsätt på torsdag. Ja. Herrejäklar. Vilken fight. Herrejäklar. Jo. Det här är vårt rekord, säger man. Regnar. Så vänta en stund. Nu ska vi se här. Jag väntar. Fullt? Ja. Alla lila. Jag måste rensa först. Bara lila. Ja. Är det bara lila av lila? Ja. Don't
Det är bara dem. For your convenience, I installed your new NPU, but you weren't looking. No need to thank me. You bought on three, all so freaking futile. Lining your pockets will make them bulletproof, you know. Now go kill the other guy. Send for him and say, hey. Fyra tokens. Ja. Så, nu ska vi se här. Vad ska jag levela upp? Jag ska fortsätta med ladda snabbare. Så, ingen. Rankning. Och en. Nu försvann laddningsbar. Gissa vad jag kan åka här då? Ja. Vet, gå ner där på lack. Om du ökar mer på det lack red drop ray, då ökar du mer, ökar ännu mer chans till orangea vapen i bilen. Så det är bra att du gör det där. Lack red drop ray. Och nu har jag med det. Ja, får jag ta loading? Jag tar den. Nu försvann den igen. Så. Och nu ska jag ta här nu då. Ska man ta så här på vapen. Hjälp mig lite på sköld. Det betyder FFYL. Jag vet inte. Får jag ta här då? Så går jag. Nu är den grön. Ja. Nummer 10 behövs. För jävla. Nu går jag tillbaka till min ställe. Ska jag ta duscha ikväll nu? Nu står jag här. Så. Det var det för det här stream 28. Ja. Ni gjorde färdig kampanj nu det. Ja. Oops. Gjorde färdig kampanj av boss och så gjorde vi extra grejer bra. Ja. Fick bättre än så på det. Ja. Very nice. Very nice. Yay!